شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vara med er. ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ናይ እግዚአብሔር ቃል ሒዝና ንመጽእ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ሒዝና መጽኢና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም እንካፈሎ ቃል ንፍርሒ ነባረሉ መንገዲ ድብል እዩ Och dagens ord det är sättet vi driver ut rädslan från våra liv. ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ኣብ ህይወትና ካብ ኩሉ ነገራትና ፍርሒ ነባረሉ ዝዓበየ መፍትሕ ተዋሂብና ኢና Vi har fått den största nyckeln i Bibeln, sättet vi kan driva ut rädslan från våra liv. بحق إذا مفتح تتأكيمكم الله كم منم نجارات أبيوتكم فرحي سفروه لكري. Och om vi verkligen använder dessa nycklar så kommer den verkligen hjälpa oss att ta ut oss från varje rädsla och fruktan från våra liv. لعل فرحت نوريخو. Det gör att ni kommer leva över fruktan. فرحي كابتا أزيوت ألا أزت كملو حدا كنيا معصي. Rädsla är en av de största dörren som fienden använder för att förstöra våra liv. زفرح كملو قدايك تهرمو ليخو. I varje område i våra liv som vi har rädsla för, det är det vi kommer bli attackerade och slagna i. مخنياتو نزفرح كملو نجار نديابلوس ويلكام يهم تقولوا له. Och det är för att i varje område där vi har stor rädsla och fruktan för, det vi gör är att vi välkomnar mörkrets krafter in i det. سلازي كيف راحكم كم يجيركم كتمالالو ستقولوا. Så hur, på vilket sätt kan man leva utan fruktan då? فرحس فتسيمو خوشتكم كم يجيرو خبار ريخل. Hur kan fruktan bara helt plötsligt försvinna bort från era liv? مصحف قدس كمزيلو قدام يوحنس معرف 4 Det står så här i första Johannesbrevet kapitel 4 كاب 18 från vers 18. فرحات سي سقاي إيا التمتس اتي زفرهك أب فقري فتصوم يكونن اتا فتسمت فقر فرحات تبرد أنبر أبتا فقرس فرحات يلبون. Det står från vers 18. Det finns ingen rädsla i kärleken, utan den fullkomliga kärleken driver ut rädslan. För rädslan hör samman med straff. Den som är rädd är inte fullkomnad i kärleken. ريخم فرحي سقاي زمتيلو. Här står det att rädsla hör samman med straff. إذا مالت بزفرحكم ممتأنس مليسكم سقايكم أبيوتكم كتبزر. Som med andra ord, på alla områden där vi har rädsla, det den bringar är straff till det. مفرحكم سمفتح يكونن. Så det betyder att rädsla är inte en lösning till vårt problem. جنك أتيل مصحف قدس نفرحي فوسو انتهي مخانو نجيرونا. Men ordet berättar samtidigt också botemedel för rädslan. سبن من تاي كم زفرح نجيرونا. Den berättar för oss varför människan blir rädd. اتزفرح كاسي بفقرو فتسوم هيكونن يلنا. Den berättar, den som är rädd är inte fullkomnad i kärleken. اتا فتسم تفقر جن فرحات تبرح. Men det står, utan den fullkomliga kärleken driver ut rädslan, står det. ابتا فقر خاص فرحات يلن يلو. Och det står, det finns ingen rädsla i kärleken. كساب كنديخم فتسوم زخونا مرداء زلكم اجزيابير نعخم مفكارو. Till vilken nivå är det att ni har en fullkomlig förståelse av den kärleken Gud har till er? نزا فتسمتني أملاخ فقري أبلع ليهم انت دا أترديكم من آمينكم من أبقى فرحي يلن. När ni verkligen litar på den här fullkomliga kärleken som Gud Fadern har till er, i den finns det ingen rädsla. من يمز فرحو؟ Vilka är det som lever i rädsla? ندفتسمني أملاخ فقري بيوتهم زي ردوم سوات. Det är människor som inte förstår Guds fullkomliga kärleken över deras liv. ندفتسم فقري أملاخ بيوتهم زي أمنو سوات. Människor som inte tror på den fullkomliga kärleken Gud har över deras liv. اتفتسمت فقري أملاخ جن. Men den fullkomliga Guds kärlek, أملاخ نعخم مفكارو لبوخم مستردو. och när er hjärta förstår den Guds kärlek har till er, نتعباي فقري أملاخ أبلع ليكم زلا بحق مسأمنكم. när ni verkligen tror på den fullkomliga kärleken som Gud har till er, نفرح بيوتكم كتبرع. det är den som gör att rädslan försvinner bort från era liv. እግዚአብሔር ከመይ ዝበለ ፍጹም ፍቅሪ ብልዕለይኩም ከም ዘለዎ ተረድኡ Så förstå verkligen den fullkomliga kärleken som Gud har till er. ምክንያቱ ታዛ ዓበየት ካብ ፍርሒ ሓራ ትገብረካ ብኣምላኽ ምፍቃርካ ምእማን እዩ Och den största vägen som gör att rädslan drivs ut från ditt liv, det är att förstå Guds fullkomliga kärlek. ሓዋርያ ጳውሎስ ኣብ ልዕሊ ኩሉ ብትብዓት ዝተመላለሰሉ መንገዲ ነጊሩና እዩ Aposteln Paulus visade för oss den största vägen till seger som han vandrade i sitt liv. ሮሜ 8 I Romarbrevet kapitel 8 ካብ 35 ክሳብ 39 från vers 35 till vers 39. ካብታ ፍቅሪ ክርስቶስ ዝፈልየና መን እዩ
كمي انت خاملو معلت نقتل اللونا كما باقع محردو انت قطرنا زبل صحف زولو چنقت دو صببا دو سدد دو طميت دو عرقان دو فرህ دو ويس سيفي موت كونه وي هيوت ملأختو خونو وي غزاتي زولو خونه وي زمص وي حيلتات لعل زبله خونه وي تحت زبله كال فطرت ون انت خونه كابتاب كريستوس يسوس غويتانا زلا فقر املاح كتخفلينا كم زي كونلو ارغيت اللهمو بزو كله بتزفكرنا اتصبقنا نسعرينا. Och det var det här han förstod från vers 35. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse eller svält, nakenhet, fara eller svärd. Det står i skrivet, för ditt skull dödas vi dagen lång. Vi räknas som slaktoffer. Men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. För jag är vis om att varken död eller liv, varken änglar eller furstrar, varken något som är nu eller något som ska komma, varken makter, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. ريخم حواريا باولوس كابزنا أسك سعناي مجرشا موت تصويعو. Aposteln Paulus nämnde alla saker från det minsta hela vägen till döden. إذن كلهم سيلو كابتاب كريستوس يسوس زلا فقري كثليمس أيكولون يميلو. Han sa, ingen av dessa kan skilja mig från Guds kärlek som Gud har för mig. من يخاف فقر كريستوس زفلين نيلو. Vem är det som kan skilja mig från Guds kärlek, säger han. سلازي إذا سبزا حدا ردئت نيرو. Så det betyder att aposteln Paulus hade något förståelse över det här. أملاح بخمي عينت حيال فقر خمزة حزو فلت نيرو. Han visste på vilken stor kärlek Gud hade till honom. بزا فقر زيادة ما كسع النموت كي ترفد فيرو. Och genom den här kärleken så kunde han även gå hela vägen mot döden. مجرش حدا نجر تزاريو. I slutet nämnde han någonting. إذا كلس كفلين خمزة كألسي أرجيت الله خير. Han sa, jag är helt övertygad att verkligen ingen av det här kan skilja mig från Guds kärlek. بزو كل دما بتزفكرنا أتطبقنا نسعرينا ويدما كاب سعرت نبلتسينا مالتي. Och han säger, med allt detta vinner vi en överväldigande seger också. نخالقت تسعرهم قداي بأملاخ مفكارهم نزامون جنة نخالقت تسعرهم سنعو سعرتيهم. Allt det som besegrar människorna i världen, genom att vi förstår att Gud älskar oss till den här nivå, så kan vi vara en överväldigande seger och vinna över allt det som segrar över andra människor. سلازي أبت فريحكم ودلكم زي صبركم زلوا دشاولكم زلوا قداي أبو أملاخنا عاكم بحيال فقر خمسة فكركم كتحسبوا جمرهم كتوعيهم كتدفريهم فرح خباهم كتأفيو نت قداي كتعوتوا ليهم. Så mitt i allt det där som ni har rädsla, som ni kämpar med era liv, lita på att Gud älskar er, att han är för er och han är inte emot er, så kommer ni ha en överväldigande seger i det och segra över de situationerna. Shalom, نسهم بلوتاتن كبراتن يخو. Guds frid.